Jonas har just sålt sin bostadsrätt, alldeles själv. Men vad Jonas inte visste var att en mäklare med sitt kontaktnät hade kunnat hitta en köpare villig att betala gällande marknadspris. Då hade han fått 175 000 kronor mer. Anlita en mäklare från Mäklarsamfundet. Det tjänar du på. Finns det ångervecka?